Jo, det här är ju nu då egentligen en sån där verktyg som jag har gjort att göra kaoser med, för att man får ju inte tag på någonting som har till göra med sånt traditionellt som man är tvungen till tillverka själv. Och det här är då en sån där som jag har svarvat, en sån där don som jag sätter på och slår på. Jag brukar nog ha använt press i någon gång, men att jag har inte någon press här nu, så jag när jag provar det här så det här, men det blir väldigt väldigt bra starka, och det är ju som syrefast i det, så att man ganska skarpt material. Är ju förstås lite avvikande från det här segelsömmelsen nu, men att man har ju hållit på med ett och annat i livet, så att det här är svarvända som jag har, som jag nu då har svarvat det här donet med, och nu har jag då ett sånt där rör som jag ska la de här delarna, och jag ska tillverka lite mera som det rörstumpar. Jag behöver ha 9 kaoser. Men den här är ju då förstås en maskin som heter Frisells maskiner, Stockholm. Och det här jag har nu faktiskt haft bra nytta av den här, och nog är en fin grej nog, så att. Så, men jag ska fortsätta med det här till kapa av de här rören nu.
Nu så det här ser det ut när jag startar den här proceduren. Och så lägger jag lite olja här då inuti och runda kanten lite så då går det lättare till så inte får några sprickor eller något sådant vassa kant. Och så jag lagar bort graden förrän jag pressar. Men nu ska jag ta och press det här då så. Men det var ju likadant som jag gjorde i början. Liksom. Så det här är en... Nu har jag lagat tre. Och till focken så behövs det faktiskt tre stycken. Så jag har egentligen färdigt till focken. Och de blir riktigt bra allihop. Och de är blank och fin inne i, men att utanpå så... Så är de lite matt, men att en förstås sitter någon fara. Jag gjorde först också några prototyper utav koppar, men det här han. Jag hittade det här andra röret då. Det här syre fast så jag gjorde av här istället då. Jag måste passa på att filma lite det här, min historia. Jag har ju haft en bilverkstad förut och det här och här är nu lite maskiner, en gammal balanseringsapparat. Och sen har jag en sån där däckapparat. Och sen så har jag faktiskt en sån där gammal provbänk, startmotor, generator. Provbänk, startmotor där och ta ner lite så syns så det en Bosch provbänk. Och där så kunde man sätta i strömfördelaren då han tidigare när det fanns strömfördelaren. Och det här, och jag är ju faktiskt utbildad bilelektriker så det här är med nu en annan sak då förstås med. I alla fall så bilmekaniker och bilelektriker och så har man hållit på.